troen på det gode. För att tro på det goda i livet så måste jag först ha upplevt vad det onda kan ställa till mig. Och bilda mig min egen mening efter en god gärning av ren kärlek till en medmänniska. Då växer jag i tron på att kärleken övervinner allt.